bra, Mano. Oj, oj. Kör höger. Nej, Nano, höger. Stanna, stanna. Nu tappar du mig här. Nano, stanna. Du sprövar. Nano. Här har jag sett träning, tror jag. Innan vi får igång det här bra. Han är lite mera jakthund, tror jag. För att han spårar istället för att dra. Och då blir det liksom att han tvärt plötsligt stannar i ett spår. Och då flyger jag som en vante. Men med lite övning så ska det nog bra. Jag tycker vi lyckas ganska bra ändå. Vi fortsätter en stund till. Kom igen.